Selvom nogle af os kommer fra Norge, andre kommer fra Danmark, andre kommer fra Sverige, så kan vi stadig godt stå på den her scene sammen. Alt hvad der er sket i fortiden, det er glemt mellem os, mine damer her. Det er glemt mellem os. Fantastiskt vackra, fina människor som har samlats här idag för att se när vi sluter fred mellan Sverige, Norge och Danmark en gång för alla. Den 9 juli 2010, ett historiskt år. Sverige, Norge och Danmark bildar en union här i Köpenhamn, med Köpenhamn som given huvudstad. Fira det här, så har vi tagit med oss en låda med plattor. Den här bland annat. Den kostar bara 100 danska kronor. Det är en förmögenhet i Sverige. Det här är symbolen för fred! Vi har den här också. Den kostar också 100 kronor. Det är vår första skiva. Åh, tack.